ett kombinationsdiagram är ett diagram där man kombinerar flera olika diagramtyper, till exempel stapel och linje i ett diagram. Det är ganska vanligt att man i ett kombinationsdiagram också använder flera olika axlar, som i det här diagrammet där jag visar på finansiell balans i form av soliditet och likviditet, där soliditeten ligger på den vänstra eller den primära axeln och kassalikviditeten på den högra axeln. Och kassalikviditeten är då en linje, eller soliditeten är en stapel. Och anledningen till att man använder kombinationsdiagram, det är ju ofta för att man vill kunna visa vissa variabler i samma diagram, men samtidigt också särskilja dem från varandra. Det kan ju också vara så att skalorna är väldigt olika. I det här fallet soliditet, som ofta ligger mellan 30-50%, ska jämföras med kassalikviditeten som kan vara 100-200%. Och ligger de mot samma axel, så blir den med lägst värde bara ett rakt streck och svårt att se. I en tidigare film har jag visat hur man gör ett sånt här kombinationsdiagram, men den filmen börjar vara några år gammal och det har hänt en hel del i Excel när det gäller kombinationsdiagram. Det viktigaste är kanske att man har infört en kombinationsdiagramtyp, så där man förut fick göra ganska mycket jobb och som var ganska avancerade formateringar för att få till ett kombinationsdiagram, går nu mycket enklare när man har ett färdigt kombinationsdiagramtyp. Samtidigt har det kommit till en hel del skillnader mot tidigare versioner av Excel, hur man arbetar med inställningarna i Excel, där man numera jobbar mest med en panel som dyker upp på höger sida i kalkylbladet istället för dialogrutor. Så att jag tänkte att det är läge att visa hur man gör ett kombinationsdiagram i de senaste versionerna av Excel. Och jag tänkte göra ett likadant diagram som jag har här, där jag har finansiell balans, men på en så kallad DuPont-analys, alltså där jag visar företagets lönsamhet i relation till tillgångarnas omsättningshastighet och vinstmarginal. Jag har börjat med att mata in mina värden här och de är länkade till resultat- och balansräkningsposter här till höger, eller där vi har räknat nyckeltal. Ett exempel från ett företag som vi jobbar med i våran bok om företagsvärdering med fundamental analys, där vi bland annat just jobbar med finansiell analys och sådär. Ni kan se en länk till den i beskrivningen nedan. Nåväl, jag har min data här. En sak som kan noteras här att i cellen A9 här har jag inte skrivit in rubriken. Man skulle kunna tänka sig att man vill skriva in år till exempel, för det är årtal på den här raden. Problemet när man gör det är att Excel känner av det här som en serie och det kommer producera staplar som är 2002, 2003 höga och så vidare. Men utelämnar jag det här, så förstår Excel att här har vi kategoriaxlar som ska bli år, som ni ser i diagrammet här. Så jag börjar med att markera mitt område här. Sen går jag till fliken infoga och i gruppen diagram så finns det då numera en kategori som heter kombinationsdiagram. Och klickar jag på det så ser ni att det finns lite olika varianter. Det finns en som ser ut så där. Man får en förhandsgranskningsläge med en gång. Det med staplar och linjer, och sen finns det en som har staplar och linjer med sekundär axel. Och vi kommer ju i det här diagrammet att vilja ha en sekundär axel. Så att det är väl lika bra att vi väljer den, men vi kommer ändå måste ställa in mer i det som ni kommer se. Så jag klickar på den. Sådär. Flyttar minst det här diagrammet höger. Sådär. Så där har jag mitt diagram. Gör det lite större så att det blir tydligare hur jag jobbar med det. Hur gör jag då? Går jag då från det jag får här till ett sånt diagram jag har här? Till att börja med så ser ni att Excel antar då att de två, när det är tre värden i diagrammet, så antar Excel att de två första ska vara kopplade till den primära axeln. Så ni ser att jag har en stapel som är vinstmarginal. Men när man ser hur skalan är, så är det ju bättre att ha vinstmarginal kopplat till samma axel som räntabilitet på totalt kapital. Hur gör jag det här? Jo, jag pekar i själva diagrammet, i diagrammets rityta, och noterar att det dyker upp en liten hjälpruta. Det står rityta. Det där är en detalj, en sak som man bör ha koll på när man jobbar i diagram, vad man pekar på, för det kan finnas ganska många objekt. Ni kan se till exempel, om jag bara går lite längre ner, så helt plötsligt pekar jag på linjen för huvudskala, eller råkar jag peka på stapeln så är det då en serie och sådär. Och man kan formatera alla olika sätt. Så jag högerklickar i ritytan och väljer ändra diagramtyp.
Och här kan jag då ställa in vad som ska vara på vilken axel och i vilken form. Till exempel tillgångarnas omsättningshastighet får vara en grupperad stapel, ska inte vara på sekundär axel. Medan vinstmarginalen vill jag att det ska vara en, jag kan välja en vanlig linje, men jag tar en linje med brytpunkter och den ska vara kopplad till sekundär axel. Räntabilitet på totalt kapital vill jag också ha en linje med brytpunkter. Notera att det finns lite varianter på linjer, så att staplad linje, det betyder att den andra linjen ligger liksom alltid ovanför den andra. Ja, det kan jag testa er fram, men normala är att man vill ha en vanlig linje med brytpunkter. Sådär. Så, om efter det så har jag ju då ett diagram som ser lite bättre ut. Det vill säga vi har en sekundär axel och vi har en primär axel. Vilka fler justeringar ska vi göra? Ja, vi kan ju till exempel ändra på layouten och diagramformatet, och där går det ju, har man ju väldigt mycket hjälp i Excel. Om man går upp till fliken design under gruppen eller diagramverktyg, så finns det en grupp som heter diagramformat, och här finns det en massa färdiga diagramformat, och man kan egentligen bara hovra över dem och så får man liksom en bild på hur diagrammen kommer se ut, och sen väljer man det som man tycker är lämpligast. Men om jag ska köra på det här som jag valt tidigare, format 2 till exempel, som jag tycker ser bra ut, så jag klickar på det. En annan inställning man kan göra här, om man inte är nöjd med färgsättningen, man kan ju ändra allting manuellt, men Excel har förinställt så att det ska bli färger som hänger ihop på olika sätt. Så det finns en knapp här till vänster som heter ändra färger. Så om man hovrar över det här så får man då färger som hänger ihop på ett snyggt sätt. Så där. Ja, ta till exempel att jag skulle vilja göra en lite mer grön där då. Färgpalett 4 till exempel då. Så väljer jag den. Så då får jag ett diagram som ser ut så där. Nästa inställning är att, som är speciellt viktigt då kanske för ett kombinationsdiagram där man har sekundär och primär axel, det är att ha någon typ av etikett på axlarna. Och det kan man också gå upp här i designfliken, och längst till vänster så finns det något som heter lägg till diagramelement. Och om jag klickar på den så kan jag då välja axelrubriker. Och här finns då bland annat primär lodrätt, och så kan jag välja den. Sådär. Och ni ser att axeltitel är markerad, och sen kan jag bara skriva in vad jag vill ha för rubriker. I det här fallet då så vill jag att det ska stå tillgångarnas omsättningshastighet. Och när jag skrivit in det trycker jag bara enter. Gör jag samma sak på den sekundära axeln, lägg till diagramelement, axelrubrik och sekundär lodrätt, så väljer jag den, och den skriver jag då vinstmarginal och rentabilitet sådär, och trycker enter, så har jag fått in det. Ytterligare inställningar jag skulle vilja göra, ja, till exempel så vill jag kanske ändra skalan på något sätt så att det här blir tydligare. Nu börjar då tillgångarnas omsättningshastighet vid 0,78 och slutar på 1. Här kan man ju välja att man kanske vill att det ska vara så proportionellt att det börjar från 0 till 1 sådär, men för att göra förändringarna tydligare kanske jag vill ändra så att ändra på något sätt på skalan. Om jag pekar på lodrätt med värdeaxel bara och väljer formatera axel, så kommer det i Excel dyka upp en sån här panel till höger, och det här är ju skillnad från tidigare versioner där det dyker upp en dialogruta, och här kan jag göra olika inställningar jag vill. Säg till exempel att jag vill att, inte att det ska börja på något udda, utan jag vill att minimum ska börja på 0,8 till exempel, så kan jag välja det och klicka i diagrammet, så ser ni då hur skalan har ändrats. En annan sak, om ni ser hur jag hade gjort med det förra diagrammet, så ser ni att linjen är lite mjuk sådär. Ja, sådana saker kan jag ändra på. Så om jag klickar på till exempel den linje som visar rentabilitet på totalt kapital, högerklickar och väljer formatera dataserie, så kan jag här göra en massa olika inställningar via panelen till höger. De har de här ikonerna som jag väljer fyllning och linje till exempel. Så kan jag då välja alternativ för linje. Ni ser att linje finns här. Längst ner så står det utjämnad linje. Markerar jag utjämnad linje så blir det liksom en mjukare böjning. Jag kanske vill göra någonting med brytpunkten också för att göra den tydligare. Så då klickar jag på brytpunkt och säger då att jag vill att det ska vara inte en automatisk fyllning. Jag vill ha någon egen. Så jag väljer en hel fyllning där och sen väljer att fyllningen ska vara en mörkare grön till exempel. Och något mer som jag vill göra med brytpunkt, väljer en fördefinierad och gör att den blir en cirkelformad, ökar upp storleken lite grann på den, 10 säger vi till exempel där. Så där, och sen som sagt har jag fyllt den med grön, och linjen kanske jag vill att den ska vara gul, så jag tar att kantlinjen på
punkten ska vara en heldragen linje och den får bli gul så där. Så då har jag fått en linje för rentabilitet på totalt kapital där. Jag gör ungefär samma sak med vinstmarginal, så jag högerklickar på linjen för vinstmarginal, väljer formatera dataserie, klickar på den här färgburken och där väljer jag att den också ska vara utjämnad linje. Jag går till brytpunkten. Jag vill att fyllningen ska vara en hel fyllning. Även den kanske vill jag ha i en annan färg. Jag väljer en liten ljusare färg där. Så där kantlinjen vill jag att den ska vara heldragen. Men den ska vara en mörkare blå färg. Så där. Vad mer? Jag går upp till alternativ för brytpunkt igen. Och sen ökar jag upp och ser att den ska inte vara automatiskt utan fördefinierad, för då kan jag öka storleken till sig 10. Så, där, ja. Så här kan man hålla på och laborera med inställningarna här med färger och kantlinjer. Jag klickar i diagrammet så kan vi se hur den blir nu. Det sista jag vill göra är väl att lägga till en lämplig rubrik, så att jag markerar rubriken här i mitt diagram och sen skriver jag DuPont-analys. Och där är ju mitt diagram hyfsat färdigt. Ja, en detalj kring rubriken är ju att om ni ska klistra in en rapport kanske jag inte skulle skriva rubriken i diagrammet utan skriva det i Word-dokumentet istället, så jag kan ha korrekt format på det. Men där är mitt kombinationsdiagram klart. Jag använder det nya diagramformatet just som är för kombinationsdiagram. Hoppas det här var tips som hjälper er i ert Excel-arbete. Vill ni se fler filmer, klicka gärna på prenumerera så att ni inte missar när nästa film kommer. Tack för mig. Klicka på gilla om klippet hjälpte. Besök anderssexcel.se för fler smarta Excel-tips. Tack för mig.